Nu är jag plötsligt säker. Lars är Lars. Även om jag sist såg honom 10 år gammal. Och jag är säker på att han inte kände igen mig. Jag vet vem du är. Jag vet vem du är också. Min far var praktiskt lagd. Jag lärde mig mycket av honom. Visste hur saker och ting skulle göras. Kom igen. Det så det såg ut när jag var 15 år och det försvann i mitt liv. Take en chans om far din. Ja, jag borde ha stoppat det. Länge før. Og sånn som vi holdt på, så måtte det gå gærent til slutt. Titta en sommer. Jag hade synket från. Da du var ligge. Något i mig förändrar sig. Jag undrar hur länge den här förändringen varit på väg.